Då ska vi se. Jag ska förenkla. Och 2 upphöjt till 0, det är ju detsamma som 1. Sådär. Men i det här fallet så är inte 1 fördelaktigt att skriva, utan jag ska skriva på ett annat sätt istället. Jag ska skriva det här med hjälp av den här potenslagen. A upphöjt till x genom a upphöjt till y. Lika med det här, a upphöjt till x minus y. Då kommer jag alltså att få 2 upphöjt till 0. Sen är det minus den här exponenten. Minus, minus 4. Minus, minus blir plus. Så det här är detsamma som 2 upphöjt till 4. Det är mycket bättre att skriva det här på det här sättet än att ha fortsatt att skriva det här som ett tal i bråkform. I B-uppgiften här så tar jag och tittar på den här mitten här. Och skriver om hela det här talet på följande sätt. Jag skriver 3 multiplicerat med 3 upphöjt till 2 delat med 3 upphöjt till 3 multiplicerat med 3 upphöjt till 0. Allting upphöjt till 0 är 1, så det här är en etta. Sådär. Och nu är det så att multiplikation och division kan jag utföra i vilken ordning jag vill. Och då väljer jag att skriva om det här på följande sätt. Jag väljer att skriva det som 3 multiplicerat med 3 upphöjt till 2 genom 3 upphöjt till 3 multiplicerat med 1. Den här ettan behöver jag egentligen inte ha, så allting multiplicerat med 1 är ju det jag har från början. Så den kan jag bara ta bort sådär. Och då ser jag 3 multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Den här trean, det är detsamma som 3 upphöjt till 1. Så det som står här i täljaren, det är ju 3 upphöjt till 3. Och så ska jag dela med 3 upphöjt till 3. Och 3 upphöjt till 3 och 3 upphöjt till 3 här i täljaren och nämnaren gör ju att den här kvoten alltid kommer att bli identisk 1. Så resultatet i B är 1.